Innan matchen så pratade vi om att försöka hålla ihop laget, vilka som vi gjort tidigare under turneringen. Det har ju sett bra ut försvarsmässigt, men ändå kliva upp lite grann, för Japan har ju spelat. Det var ju planen att hålla det tätt. Tycker du att ni lyckades hålla planen matchen igenom? Ja, det tycker jag. Det är lite onödiga, enkla individuella misstag som ställer till att vi kanske tappar något. Men annars så ser det i helheten ju bra. Inför förlängningarna? Ja, så det är bara att fortsätta och försöka hålla positionerna. Det har ju gått 90 minuter och är trötta killar, så att det är bara att försöka få dem att bita ihop och ligga i positionerna. En match kvar på VM. Mm. Hur ser ni att ni ska avsluta mästerskapet på bästa sätt? Ja, absolut. Vinna mot vilket lag det nu blir som möter vid Ryssland, och Tyskland spelar ju nu 6:30 i Karlstad. Jag skulle tro att det blir Tyskland. De mötte vi match om 7-8 pris i Brasilien också. Och då vann vi. Så att, ja, vi ska försvara den placeringen. Åh, så!